Mitt huvud. Det här ska du klicka på. Det funkar inte! Då vet jag inte hur det funkar. Tack för att du försökte i alla fall. Du kan klicka på den här knappen istället. Åh, vad bra! Men jag kommer inte ihåg lösenordet. Kyckling. Tack så mycket, nu kan jag logga in på Facebook igen.